God morgon! Idag är det torsdag och jag är ledig. Tuva, hon är hemma för 2 dagar sedan så fick hon lite ont i halsen. Så då måste hon vara hemma i 48 timmar, men hon ska gå till skolan imorgon. Och Nora är hemma och har hemdistans och har rast just nu, eller? Mm. Mm, och då sa jag att det kanske är läge att städa rummet lite. Jag och Tuva och Jonas är också ledig förresten. Jag och Tuva och Jonas ska gå en promenix på morgonen så här. Så välkomna till en ny vlogg. Ute på promenad. Och det är inte så kallt. Men isigt. Nu har vi i alla fall hittat en stig. En stig som är lite modd på, som man kan gå på. För där borta, då var det glashalt. Men vi har ju haft snö och minusgrader hur länge som helst. Men nu har det töat. Så nu är det lite gräs framme. Igen. Men det är skönt. Kolla, solen är framme också. Ser de henne? Ser du? Tillbaka hemma efter en skön, härlig promenad med mycket is dock. Idag ska jag sätta upp hissgardiner här i vardagsrummet. En där och en där. Och min svärmor kommer komma och hjälpa mig. Och det är de som ligger här. En liksom gråbärsspräcklig. Så det blir nog bra, hoppas vi. Så det ligger på schemat nu. Och jag har gjort rent min stumpastake. Så nu är den jättefin igen. Så nu är det dags att ta bort alla lampor och det i fönstren. Och sen, alltså grejen är så här. Anledningen till att jag bad om förstärkning med det här. Det är för att på hemsidan så är det 50% tycker att de här är... Vänta. 50% tycker att de här är superenkla att sätta upp. Medan den andra 50%aren tycker att de var jättesvåra att sätta upp. Och då tänker jag så här att... Ja, men jag kallar hit lite förstärkning och lite hjälp med det här. Så går det kanske lite enklare. Så, nu kommer de. Svärmor har varit här. Vi har fått upp gardinerna. Och det var inget komplicerat alls. Så det hade gått själv faktiskt. Men ändå skönt att vara två. Så här är det färdiga resultatet. Tada! En där. Och en där. Superfint. Jag är jättenöjd. Så det blev jättemysigt verkligen. Och vi har ett element som läcker. Så Jonas håller på att tappa ut vattnet i systemet. Jonas håller på att tappa ur systemet på vatten. Så jag kan inte ställa tillbaka soffan riktigt än. För vi har ett element här. Så läcker och äter i tvättstugan. Men jag är så nöjd. Och det här, de har jag köpt på Ellos. Och de heter Lina. Och jag köpte i färgen. Köpte jag bärs eller grå? Bärs måste det vara. Ja, jag kan skriva det under videon om ni vill. Är intresserad av att titta på dem. Men jättefina i alla fall. Och de går ju som sagt att hissa upp och hissa ner också. Nu är det dags att laga lite lunch. Klockan har blivit 10:10. Nu spelar vi lite Uno, jag och Tuva. Mm. Eller hur? Mm. Det är roligt, va? Det har vi inte gjort på länge. Det är din tur. Är det min tur nu? Mm. Då lägger väl jag... Fan, jag som inte skulle göra något idag. Jag lägger den. Och den. Spolat till några timmar senare. Nu står vi... Vi har haft utvecklingssamtal för dig, va? Mm. I telefonen. Mm. Och nu står vi och bakar lite sockerkaka här. Och Nora, hon har slutat skolan. Mm.
Klockan är 3:30. Nu blir det sockerkaka! Sockerkaka! Färdig sockerkaka. Mums, mums, Filip. Baba! Supergod och mycket saftig. Jag gillar den ju bäst när den är varm och nygjord. Delicious! Nu är det dagen efter, alltså fredag. Och ja, det hände liksom inte riktigt så mycket mer igår. Vi satt mest hemma och spelade lite spel och myste och sådär, så att det fanns liksom inget roligt att filma. Men jag glömde ju göra ett avslut. Jag tänkte bara också visa er hur min färg i håret är nu. Jag har lagt i en nyansering. Jag kan lägga en bild här på den jag har använt. Och nu är jag faktiskt riktigt nöjd. Det är ju inget gult kvar i mammas hår nu. Fint, va? En sak till. Vi ska inte prata om 2020 nu. Men vi glömde ju faktiskt, eller jag glömde, att meddela er om pepparkakstävlingen, vem som vann den. Så det kommer ett klipp här. Vi hade en tävling på YouTube, vem som kunde göra finast pepparkakshus. Och ni kunde rösta på Team Tomteluvorna eller Glitter Girls. Och Team Tomteluvorna vann. Eftersom jag var med Team Glitter Girls så smashar vi Tomteluvorna med. Och sen får ni ha det så himla bra tills vi ses nästa gång. Hej då med er! Hej då! Hallå!